Att som jag mest ta i för att hitta efter då. Jag vill läsa grejer så. Det är att du säger att du börjar syngja för 5 år sedan. Ja. Då du skulle giftas. Yes. Så var en bröllopsdag. Ja. Passar det? Det är sannhet. Det var den. Det var säga. Hur kan det? Ja, men Hadla Johansen skulle spela till några bröllop och jag skulle så dynna några sang för honom som och ville gärna ha att han sang för gång. Och han hörde mig så nynna akkurst och säger så att ja men du hör han finner ut synker han själv. Och det säger ju han nej till oss. Det kunde aldrig funnit bara just. Men han fick så överbevis mig om det att jag skulle komma ja och på scenen och synka. Och det gjorde ju så. Jag vet inte. Det är inte men ja. Hur spelar det till att du inte börjar synka för en dag? Ja, men mamma må ni och grå synka, men bara hemma. Jag vet inte. Jag skilte jag kunde synka. Och det var faktiskt alltid varit country. Jag och dama att synka. Och de som var janko med mig, de vill inte höra om country. De lustar mer efter forskjellige. Det var gott att Hattler, han är ju samma. Ja. Men jag har ångat glömt det, jag och country. Och hade vi dans och så är vi väldigt gamla man att dansa sen för affär ute till Pjus vi vinner och kommer för helt färden. Här som mamma och pappa över. Men var det så bara att det här skumpe för Hattler som skulle till att du som förrädd? Nej, det vet jag faktiskt inte. Jag fick en gitarr och från mannen kommer i morgongave. Och det var faktiskt det som gjorde det. Alltså, jag begynte att klamra på en gitarr i flera månader. Och mer kommer om att bli öra och mer som jag sang och spelade. Och så säger han, vad ska jag nu för att åka att spela in? Och jag ville så han inte ta på en men jag blev överbevisst om att jag skulle det. Och det gjorde jag så. Och det fick jag så, jag säger flövna, första House of World Trading You, singelflövna ut, som gjorde det för jag också resa. Och hur ser det så inte där dessa tiden? Det var gott. Efter att så var jag i Nashville, tog upp här till att säga flövna Wishing Well. Och det var inte en fantastisk resa. Till den här det hjälper alltid han att gå och söva och han är sövan om han Johnny Cash hon är ju helt inte nej så galen. Nej, hon alltså han är lige en skuff i allt så kör också. Ja, han är väldigt hemlig. Inte är ett inche som Vivian Cash säger, tar ju det var färdigt att skriva Sancho. Så ville de bara ha att han skulle gå med veck eller bläka veck. Han ville inte sätta häva när skulle vi det ut. Han skulle vara hemlig. Johnny Cash visst helt skönt. Men så fann han åter för 2 timmar så igen Iron så igen och jag så lite efter stämmen säger han. Jo, alltså köra gamla whiskyflaskor här någonting vart det. Så det blir en alltså köra gamla kontosaker vart. Jag vet inte, han är nog vart det nog som alltså ta ju fick så här sövna vita. Det tror jag faktiskt på att och det man helt ärligt säga att det gjorde nog helt det var öliga skeptisk om så sövna. Charles Brent Mason som är producer han tror sig på det. Men så tar jag i Jesmarni och i Nashville att han flög med given ut. Så kom Glenn Douglas ut till en konsert som går ut här och förklara i så sövna. Och det har finns det på bandet. Det är han själv som är given. Ja, han som skriver den, ja. Och det var öde viktigt för mig så jag kunde visa folk när hemma att det passar alltså. Vad tycker du att du har en sån så tycker du va? Jag tycker på det, ja. Man får inte lägga om så högt. Ja, come on. Är det inte så mycket vacker så? Det är så där lätt att fänka så bluff. Man får inte lägga om så. Inte för ju. Det är några sanger som är gjort om Johnny Cash, men omgång jag sanger som är gjort av alltså några ex-kon alltid. Nej. Det vet jag inte. Du är den här ferien som du nu börjar på. Hur nägg lägger du för? Hur tänkt att du? Jag satsar ju på att alla vägen. Jag vill alltså mot högsta inskit. Det är att komma till Grand Opera i Syngja. Det är bara, det är måste. Det är inte modigt för att synja samma mamma sen. Det är det. Ja. Men det är det jag gott kunde också med och det kanske jag får möjlighet till det som vi med Brand har vet jag inte. Hur tar man ferie till Nashville och vi sån känd folk och så förskällt alltså hur fungerar det inte alltså se att du dör väl och ska bara bli trycka på det jo, test, ja alltså det är ju öliga positivt kan man ju säga och särskilt att det höra jag bara sånt i 2 år. Tala det öliga överraskande. Men ja, det vill jag verkligen att jag fortsätter vi att göra det som jag gör och att jag synger old school. Det säger att de flesta är öliga viktigt. Och att jag inte fettlig i hina gröna och färdig.
Ta var första vägen. Vad är old school? Det ordentliga gamla ta følelsene kommer i och Jim Reeves. Tenwanet Loretta Lynn. Greja mer Ludwig som inte sker då ser för gott. Vad kan du? Alltså vi skulle följa. Alltså det som är nu, det är bara pop och rock. Alltså jag vet inte om det är country. De har ju det här country følelse ut av det. Syngja och ta dem ju inte så gott. Ger mer till att man släpper følelsen läs och förstår eller gott kvad och det syns om. Så är det här man hjärta, gråter nästan. Ja, man får en klump i halsen och man kan sätta sig nu i Sanchon och stona som det har varit ute det och skriva Sanchon och relatera till det faktiskt till texten. Ja. Det är de ger bäst. Ta ja. Det är Anna Jess som är Kristina snackar i om att det är vi old school gammal country och så. Ja, nämligen ja. Till en steiner av vännen eller en tvärsrum Anna till countryfestivalen som är detta vägskiftet. Ja. Här ska du spela och syngja. Ja, det ska jag. Jag har alltid ska öppna. Ja. Hvis jag minns rätt. Ja. Det är helt fantastiskt. Jag hade det så otroligt flott av Allan Samuelsen. Han har staplat det på vägen och heter akkurat det som och som älskar country har långst efter lunch att släppa till en festival för en kvar i ut countrynumne är det samlade och kvar i onkel kommer utan där förresten. Du ska synja sen husnamn, va? Yes. Jag ska synja sen med Arl Karlsen än att vet. Fantastiskt. Ja. Tack för att du kom. Vi får lära träffas här om lite. Ja.